Ja, hallå? Ja, hallå, ja. Det här var från energibolaget. Ja, men hej. Sampoj, pojker. Hej, jag sökte någon som andra med Helena hemma. Ja, men det vill jag det. Annars? Ja, vad bra. Det står att vi ringer den här till alla som bor i lägenheten. Kristina här för att sänka era elkostnader. Och det kan man stämma att du bor i lägenheten. Ja, jag bor ju i lägenheten nu sedan exet flyttade ut. Hon tog ju med sig dotra och drog, vet du. Så jag får ju bo här ensam, vet du, i lägenheten, vet du. Det är inte så jävla roligt, det är inte jämnt, vet du. Du vet ju kanske själv hur det är, vet du. Det är ju mycket man måste göra själv. En får disk, en får städ, en får... Man har ju knappt tid att gå ut och dansa nu mer. Ja, det har jag. Det är ganska bra. Jättebra, för då kan vi faktiskt sänka dina kostnader. Nej, jag är faktiskt rätt nöjd. Jag behöver ingen mer hjälp. Tack, hej.